Nu ska ni följa med mig på tur i karusellen. Oj, det var min. Nu ska ni få hänga med mig när jag åker karusell. Och äter karamell. Nej, bara på karusell. Elin, du kan ge henne en där. Den kan vara i mitten av oss. Jag sa bara nej, bara en. Nu är det ju inte två. Ska man stoppa ner biljetten i fickan? Nu åker vi!
Tivoli, Tivoli, Tivoli. Få 200 visningar och 100 likes. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då.